Ja, goda där dåliga. Som vår kära vän Watto i Star Wars hade sagt. Jag är tillbaka. Hej. Ska jag väl säga kanske. För vänlighetens skull. Jag hoppas att jag minns vad jag ska prata om. För jag blir så tyst och knäpp helt plötsligt. Plötsligt säger jag också, som låter som jag från 67. Så där är jag. Vi hoppas hjälp vad bra det här går. Jag blir nästan rädd. Ett upp där. Jajamän. Den är där. Wow. Det här var ju kanontur om jag ska vara ärlig. Ska vi se. De här kan man döda med ett enkelt litet... ja. Om man inte hoppar över dem så är det enkelt att döda dem. Det gjorde jag såklart det. Jag var dålig. Jag är en dålig människa. Första lilla fortet på nivån. Oj vad det ekade högt där. Jag har lite problem med att få ner ljudet. Jag vet inte vad jag har gjort för fel. Jag vet inte. Men jag hoppas att det löser sig. Hej Bu. Bu. Det här märkte jag. Jag vet inte, provinspelade en video förut för att jag skulle kolla för jag fick ljudet att funka och sånt där. Vilket jag gjorde. Men... shish kebab också. Men din jävla spöke. Fan. Jag blir så störd på sånt här klanteri. Ja som sagt. De där finns gömda i. När man spelar spel själv så har de en annan färg. De där stjärnorna som är där de ska vara. Men när jag märkte att jag spelar på sån här emulator och spelade in video, så syns det inte att de är en annan färg. Så det spelar ingen roll om jag säger att hoppa där den finns en annan färg. Nej, inte ni ser den andra färgen. Det är ju jävligt korkat. Ja, det är. Så vi får väl fortsätta och hoppas att jag skärper mig. Då ska vi se, vad blir det här? Det här kommer ju gå så bra, så bra. Oj, tjena det där. Oj, blinkar i bilden också, nu kommer det inte gå bra. Vi får en svampblomma. Och nu kommer min älskade nivå med, ja, precis. Han heter Lackitu och han är en månpojke. Oj, vad tyst jag blev, jag vet inte om jag skulle fortsätta. Oj, vad fort jag pratade också. Han heter Lackitu och är en månpojke. Jag avskyr honom. Visst, för att han är en av alla fiender som slänger sina barn efter den. Samma som fisken i förra nivån. Jag menar, kan du inte uppfostra dina barn istället och liksom använda dem till något vettigt eller slänga dem på dem som bara liksom simmar förbi? Jag förstår mig inte på det här spelet ibland. Så vi försöker, får väl ignorera allt det här och fortsätta. Precis, fortsätta får vi göra. Det vi gör är fortsätta. Hej värld. Värld, svamphusets värld. Vi får se om vi hittar något spännande. Ett löv, nej men tjenare mors, det tar vi gärna emot. Jag pratar så slarvigt. Jag är trött, det är sent. Det är på tok för sent, till och med. Jag ska inte ens säga vad sent är, för då blir någon sur på mig. Som är sur blir hon inte, men ja. Det är lite dumt att uppe så sent, kan man tycka. Och det kan jag hålla med om. För hela dagen försvinner ju om jag sover imorgon. Och jag ska upp tidigt imorgon och tvätta. Nej, mitt extra liv! Ja, ja. Slut med slarvprat. Den här dörren här. Kommer in i den så blir fienderna normal storlek. Men den här blir ett mynt istället. Jag vet inte riktigt. Det är tänkt så för att man gör det enklare när man gör det mindre. Hej! Hej då! Men ska jag missa allting nu då? Nej, tack. Och det är ju alltid det felet, ja. Ja, så jag vet inte om det är på fler ställen det händer samma sak. Men jag tror... det lät som den här späckhuggaren i Rädda Willy. Ja, så med det. Och jag gjorde samma fel igen. Jag är bäst i världen! Yes. Så ni ser så tar jag värd vad jag pratade fint, jag pratade bort det där. Så ni ser så tar jag värd 6 för nivå 5.
nivå. Ja, låt ignorera mitt konstiga förklaring ibland. Jag är konstig. Anledningen till att jag tar nivå 6 för nivå 5 är att på nivå 5 så finns den gratis sån här tvättbjörnsdräkt. Och det är nice. För då kan man ju bli tvättbjörn i fortet om man ser till att ha sparat fortet. Nintendo Wii. Sådär. Och jag vill gärna prova mig fram i forten med att få de här specialmeddelanden man kan få i slutet. Efter ett svampus finns det chans för en tvättbjörnsdräkt om man har tur. Hur mycket tur brukar jag ha ni då, frågar ni. Och jag brukar inte ha någon tur alls. Som ni ser av detta bevisande blomma. Detta bevisar denna bevisade blomma. Hej fortet. Fortet med det beryktade dödshoppet. Som jag kallar det. Precis nu, för jag aldrig kallat det så förut. Men jag kallade det så nu för att jag tyckte att det var skojigt sagt. Haha. Så där. Det här är dödshoppet. Jag klarade det. Sådär ja. Här kommer en hemlighet. Eller varför säger jag hemlighet? Jag menar, där finns det ingen som har spelat spelet som inte upptäckt. Det är mest dålig, sämst bevarade hemligheten i spelet. Jag menar, det är inte bara jag i hela världen som kan de här grejerna som finns. Man kan liksom lära sig. Och jag kan dem inte, jag har läst mig till dem i en gammal Nintendo guide från 87. Eller ja, jag vet inte vilket år, men det var, jag sa 87 för att jag skulle få ett år. Och visa att 87 är ganska gammalt. Som ni säkert vet att 87 är ganska gammalt. Eller? Det är klart ni vet. Så där ja. Det här är en försmak på hur nivå 7 kommer att vara. Eller värld 7 kommer att vara. Mycket rörig. Jag är så rolig och spontan. Ja just det, här ja. Här tror jag det finns någonting. Jajamän. Jajamän. Och jajamän. Hej, nej. Ett blått extra liv. Men inte nog med det, för jag kommer mer extra liv. Det här är en liten intressant grej. Eller intressant. Som ni ser så finns det fler än ett sån här power-up. Eller som ni heter på engelska. Kraftmojer. Bra ord. Normalt sett så kan man ta mer än två såna. Eller en sån på skärmen åt gången. Så tar man ett extra liv annars och tar fram ett till. Så försvinner det ena extra livet. Men för de där stora frågetecknen så verkar det fungera. Ja, men nu har inte jag mer tid. Så vi säger tack och hej, leverpastej.